Hej! Hej. Vad heter du? Hur gammal är du? Var kommer du ifrån? Jag heter Elin. Jag är 19 år. Jag kommer från Falköping. Varsågod. Tack så mycket. She's so pretty. You two look so great. Time for me to move on now. It was probably just a silly crash anyway. But I just can't help but think that we could have had something. Have I really been blind to reality? Baby, tell me every little glance my way, yeah. Every time you wanted to hang, you seemed so interested. Oh, could you tell me, was it real or was it all in my head? Ta bort gitarren och så sjunger du själv. She's so pretty. You two look so great. Time for me to move on now. It was probably just a silly crash anyway. But I just can't help but think that we could have had something. Have I really been blind to reality? Baby, tell me every little glance my way, yeah. Every time you wanted to hang, you seemed so interested. Oh, could you tell me, was it real or was it all in my head? In my head, oh, oh. Was it real or was it all in my head? Yeah, yeah, oh, oh, oh. Yeah. Och jag tror att du ryker dessutom audition, för jag tror inte din grej hänger ihop. Och du är inte beredd att chansa heller? Nej, jag tror inte du kommer hålla för det. Det sticker åt för många håll just nu. Paketet sitter inte. Jag säger nej. Och när jag lyssnar på dig så... Måste du ju höra en talang. När jag lyssnar på dig så känner jag så att den här tjejen vill jag se på slutaudition. Så jag säger ja. Tack så mycket. Du sjunger så jävla bra. Så kom. Tack så mycket. Varsågod. Tack. Tack så jättemycket. Lycka till nu. Tack så mycket.